Ja, då har det blivit dags för pasta carbonara. Jag har varit på restaurang La Carbonara i Rom. Och där säger de att den kommer därifrån. Jag vet inte om det stämmer eller inte. Men jag tänkte i alla fall göra så som jag fick äta den där. Och det som behövs då är penne. Jag vet att många brukar göra med spaghetti, men i den här delen av Italien, Rom och söderut, så äter man ofta med penne. Och det var det som jag fick när jag åt det där. Sen är det pancetta som är lufttorkat, saltat fläsk, parmesanost, pecorinoost, ägg, svartpeppar. Ja, det är väl det som ska i helt enkelt. Jag har en stor panna. Här kommer jag ju tillaga hela rätten sen. Så att jag har lite olivolja i. Och sen så går jag i med fläsket. Och nu är ju pannan, den är ju inte speciellt varm. Den kommer att bli varm. Jag lägger i fläsket från början så att fettet får smälta. För det ska nämligen ge smak till hela den här rätten. Jag personligen tycker inte om att knapersteka det här så att det blir för hårt stekt. Utan jag tycker om att det är lite stekyta. Jag tycker att det är godare när man får fläskbitarna att de fortfarande är mjuka. Då är det dags att lägga i pastan. Enligt paketet ska den här koka 9 minuter. Jag kommer smaka på den efter 6-7 minuter. Eftersom hela rätten ska färdigställas i den här pannan med allting. Och då kommer den gå efter. För det som också kommer binda den här såsen är ju pastavattnet. Då kommer vi till äggen här. Och jag kommer blanda ihop dem i en skål. Jag kommer ha ett helt ägg. Och 3 äggulor. Men äggvitan den sparar jag för den kan man ha till morgondagens omelett. Eller maränger. Så släng det inte. Så. Fläsket steker på här. Pastan kokar. Då ska vi riva ost. Vissa har parmesan. Vissa har pecorino. Jag har både och. Och hur mycket ost man vill ha det väljer man ju själv. Men det är ju en rätt som har väldigt få ingredienser. Så jag tycker det är gott att ha ganska mycket i. Och sen tar vi en bit pecorino. Nu är ju det här väldigt luftigt eftersom det är finrivet. Men det är ungefär 1 deciliter av varje. Och det lägger jag här nu i äggen. Så kan man vispa ihop det här lite grann bara. Så att det blir en sån homogen smet som möjligt. För det jag kommer göra sen, alla gör ju lite olika. Jag kommer ta lite pastavatten redan här. Så att jag har blandat ihop det där. Så att när jag sen monterar allting så kommer det gå väldigt fort. Och det är det som är grejen med en carbonara. När så fort man är klar med den så måste den ätas på en gång. Fläsket börjar få lite stekyta. Då kommer jag tillsätta en vitlöksklyfta. Jag bara krossar den lätt och låter den steka med. För jag kommer plocka ur den sen innan vi ska montera på själva rätten. Men det ger lite god smak och jag personligen älskar vitlök. Det som också ska vara i en carbonara det är ju svartpeppar. Och det kan man också krydda på direkt från början här i. Nu är pastan fortfarande lite för hård men perfekt för att färdigställa den här rätten. Och det jag kommer göra nu är att spara lite pastavatten då. För det här vattnet innehåller ju mycket stärkelse från pastan. Sälta. Och det är det som kommer behövas för att binda ihop den här såsen. Vitlöken tar vi bort. Kör vi pastan här i. Nu kommer jag ha lite pastavatten här i. Och i den här äggblandningen nu. Och då är det väldigt viktigt att vispa. Så att inte ägget koagulerar. För det är ju det som är risken med en sån här rätt. Att det koagulerar av värmen. Men om man blandar försiktigt så här. Så är det ingen fara alls. Nu ska vi få upp värmen ordentligt i pannan här. Sen stänger jag av, monterar klart. Sen är det dags att äta. Sen när vi har i ägget här med osten och allting, då får det inte koka mer. För då finns det risk att det blir för varmt så att ägget koagulerar. Osten kan skära sig, det vill säga att
fettet från osten släpper. Tillsätter vi ägg, ost, svartpeppar. Och sen är det bara att jobba så här hela tiden så att man får en homogen, slät, fin sås med tydlig karaktär av både ost, fläsk och peppar. Då är det dags att lägga upp det här. Och nu är det viktigt att alla som ska äta carbonara sitter till bords och väntar med spänning och förväntan. Extra ost, parmesan, pecorino, svartpeppar. Klart! Min penne carbonara med pancetta, svartpeppar, ägg, äggula, pecorino och parmesanost. I sin enkelhet, jag lovar det här är otroligt gott. Stort lycka till, nu ska jag äta carbonara på riktigt.